Multifianton Creation. Hej, mitt namn är Felix. Och idag ska jag kolla på den här underbart dåliga filmen Mulan. Som följde med en Barbie-tidning för ganska länge sedan. Och jag lovar, det var inte min Barbie-tidning. Enligt IMDb så är den här filmen producerad i Holland. Och det gör ju så att den blir så mycket bättre. Eller hur? Den här filmen har, som du säkert misstänkte, allt du behöver. Dansk tale, svensk tal, snackar norsk och polomsoime. Och dessutom så har den också en annan sak som är jättebra. Det är omöjligt att öppna den. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Så, när filmen börjar får vi ett väldigt varmt välkomnande av vår bästa vän Henk Kräftmeier. Och nu kommer lite falsksång och ett Sega CD-intro. Dags för lite Mulan då. Det här är legenden om Mulan. Tydligen inte. Sen börjar berättaren babbla på om att alla i den här lilla byn tror på en drake som smälter Himalayas is för att det ska regna. Det tror jag också på, faktiskt. Så efter den här osynkade fågeln får vi träffa vår hjälte, Mulan. Nu har det visst slutat regna. Som inte rör på munnen när hon pratar. Och sen springer hon iväg för att träffa sin bästa vän, Panda. Ja, han heter faktiskt Panda. Och samtidigt får vi se den här vackra stillbilden panoreras. När hon väl kommer fram till skogen så blir hon distraherad av... Svampar! Ja. Hon blir sedan glatt överraskad igen när Panda hoppar på henne och försöker döda henne. De håller på med alla möjliga upptåg, som till exempel trycka på varandras näsor så det kommer ljudeffekter. Och att springa och jaga varandra. Ett bra sätt att spara pengar och animation på är att bara ta samma skit och loopa det om och om igen. Får jag berätta en historia för dig medan vi sitter här? Nej. I Silvermånens land fanns svarta björnar och vita björnar. För de vita björnarna fanns inget viktigare och vackrare än att titta på fjärilarna och lukta på blommorna en solig dag. Men de måste försvinna när solen gick ner, för de var rädda för de fruktansvärda, förfärliga och fientliga och mycket farliga svarta björnarna. Så efter den här rasistiska sagan så händer något väldigt mystiskt. Mulan får hallucinationer utav svamparna hon tog och tror att hon ska bli en stor krigare. Jag såg det, kom då, fort! Jag hade en riktig rustning och en hjälm på huvudet. Panda lyssnade på mig. Seriöst, kontinuitetsproblem i en tecknad film. Pandan har först ingen blomma. Nästa klipp, blomma. Gissa vad som hände idag, far? Du fick hallucinationer och trodde att du var en stor krigare. När jag satt vid dammen och tittade ner i vattnet, då kunde jag se mig själv med rustning på, som en riktig och farlig krigare. Är du säker på att dina ögon var öppna då? I alla fall så låter hennes pappa henne prova på att bli en stor krigare. Vill ni göra oss äran att fatta bågen? Ingen kommentar. Och självklart suger hon på båge och det här A-lagargänget sitter och skrattar åt henne hela tiden. Och av någon anledning så vinner hon den här turneringen, eller vad det var. Jag har faktiskt en teori till varför hon vann. Det var bara hon som var med. Se vad jag vann i turneringen! De blev plötsligt avbrutna av en krigare på häst. General Hua, får jag tala med er? Han berättar att det har blivit något krig och bla bla bla. Någon vill döda kejsaren. Bla bla bla. Random varg. Och seriöst, hur länge kan man stå och bara stirra? De står där hur länge som helst. Är de båda lobotomerade eller någonting? Mulans pappa var tydligen en stor krigare i sitt förra liv och visar nu sina skills.
Åren har hunnit ifatt mig. Min styrka är borta. Och på grund av detta kan han inte vara med och slåss. Men det är rätt ologiskt egentligen, för en general brukar inte vara med och slåss. Han ska bara peka var trupperna ska gå. Och så står han själv och inte blir skadad alls. Låt mig pröva, far. Nej. Seriöst, snacka om att bli dissad av sin egna far. Men som den dumma och olöjliga flicka hon är, så försöker hon ändå. Du har själv sagt att hjärtat kan vara starkare än muskler. Inga kommentarer. Ja, jag kunde. Ni blir en dragkrigare. Och ett tufft träningsmontage startar. Så, efter det sämsta träningsmontaget genom tiderna, så är hon redo att bli en stor krigare. Tydligen. Seriöst, efter den där onödiga animationen så tar hon farväl av pandan. Och ljudeffekterna är så låga som man inte ens kan höra dem. Är det en slump att ha dem då? Nej! Nu rider Mulan ut i krig och därför får vi se bilder på pilar och dödskallar. Sen får vi se att Mulan sitter vakt med hela kejsarens armé. Soldater, lägg inte bort vapnen. Var på er vakt. 2 soldater. Och hon upptäcker någonting mystiskt i buskarna. Det är någon i buskarna. Det är nog bara kaniner. Många kaniner. 1,5 meter höga. Tror ni de är ute och jagar morötter? Seriöst, Mulan är konstant hög på de där svamparna som hon åt innan. För mer än 12 år sedan. Så de 1,5 meter höga kaninerna attackerar. Och av någon anledning så kan man se genom Mulans mantel. Jag tror inte det var meningen från början. Wow! Blod! I en tecknad film? Och självklart blir Mulan tillfångatagen av fienden och tagen till en gigantisk mullvadshög. Den här gången krävdes ett mirakel för att bli fri. Du där, hjälten! Jag älskar synket. Så nu blir Mulan inslängd och instängd bakom trägaller som gnisslar som metall. Aj. Men arbetarna klarar inte pressen. Upp igen ditt avskum. Vill du ha hjälp av piskan eller? Där har du, och där har du. Ditt smutsiga svin! Låt gamlingen vara i fred! Hör jag ett avskum säga något eller? Seriöst, jag älskar den här snubben. Så då satt hon där i buren. Inspärrad i fiendens cell och kände sig mycket ensam. Hon mindes de fina stunder hon upplevt med sin familj där hemma. Var det där de fina stunderna hon minns? När pandan vinkade, när hon filade på pilbåge, när sändebudet drack och när hon blev anföljen av orcher. Vilka minnen! Sedan uppenbar sig hennes far för henne i en dröm, där han inte rör på munnen. Gå och sök upp Kinas högsta träd. Där finns ingången till drakens land. Jag skulle nog inte litat på en spökman som inte rör på munnen. Han har någonting väldigt specifikt att säga om medaljongen hon har runt halsen. Det spänne du bär på ditt bröst är vår familjs magiska symbol. Du kan få draken att smälta Himalayas snö. Jaha, dryck det här. Ja, jag dricker teet. Och så dog hon. Slut! Tyvärr inte. Hon trollar fram duvor med medaljongen. Nå, mina duvor, vad gör jag nu? Det undrar jag med. Jo, hon bussar dem på vakten som har den löjligaste rösten i hela filmen. Skasfula flygfän bort. Försvinn! Kan skära er i små bitar. Hon lyckas i alla fall fly på en häst som hon trollar fram och trummar intet.
Min trofasta häst. Som jag har haft i typ 3 sekunder. Kinas högsta träd. Klipp till en fågel. Jag är seriös, de klipper till en fågel. Och 3 ljusår senare får vi se ett träd. Hon klättrar upp på toppen och hittar det här. Den sämsta comic relief-karaktären någonsin, om man räknar bort pandan i början av filmen. Efter en massa bus och hyss så trillar de ner i en håla i trädet, fylld med lava. Och det här är vad Mulan har att säga om det. En brinnande sjö och vi har ingen båt. Vad för typ av båt kan åka på lava? Idiot! Nej, jag har inte klippt om den här delen. Det är ett jamcut där. Helt plötsligt när vi har det som allra roligast med den här slarvigt klippta filmen så kommer det upp ett stort lavamonster från lavan som Mulan slåss mot. Spännande! På någon höger lyckas de ta sig ut därifrån. Fortare, fuling! Men nu råkar de ut för ett ännu större problem. Vi behöver ju inte frukta elden mer, men vi kanske drunknar istället. Då kommer hon på någonting otroligt genialiskt. Det är klart, de 4 elementen. Jord, eld, vatten, luft. Ja, luften måste komma sen. Vattnet lyfter oss upp till luften. Okej, berätta då för mig. Vad har varit jord? För vad kan kategoriseras som jord i den här filmen? Eld, vatten, det förstår jag. Och luft vet jag kommer senare. Men jord, var? I alla fall, hon vänder sig till medaljongen som ger henne cancer. Nej, en helt värdelös fisk som visar dem vägen ut genom ett hål i väggen som leder till en gång med mycket mer vatten än på andra sidan, så det borde ha jämnats ut. Men det gjorde det inte, för den här filmen har ingen logik överhuvudtaget. Så väl ute på Himalayas topp så råkar vi ut för minst 10 kontinuitetsproblem. Yay! Hon sätter självklart upp eld med sin magiska isbit som inte ens är riktad mot solen. Och eftersom att budgeten för filmen var så pass tight så hade de inte råd att animera när Mulan tar apan och sätter någon för elden, utan det händer utanför bild. Hon använder medaljongen för 4:e gången. För ni kommer väl ihåg att hon bara hade 5 gånger på sig. Och den här gången får hon en fågel som förstås är helt värdelös. Den kan nämligen inte lyfta både henne och den lilla apan. Och hon måste ju ha med den söta lilla apan, för den är ju så söt och fin, lilla apan. Åh, vad är det söt! Så istället så bygger hon ett glidflyg med manteln. När hon har manteln på sig. Och dessutom, varför gjorde hon inte det från början? Istället för att slösa bort ännu en gång med medaljongen. Så det hade varit så mycket bättre. Och förresten, fågeln, den bara försvinner i tomma intet. Efter ett meningslöst möte med några vakter. Vad gör ni här? Har ni kommit hit för att leka i min snö, eller? Tar de sig in i grottan där draken finns. Några mystiska män håller på att söva ner draken. De har sövt det med opium. What? Opium och blod i en tecknad film? Holländare. De befriar i alla fall draken, men någon väntar på dem utanför. Dum, dum, da! Och draken, han är ju såklart fortfarande hög, så han somnar. Man hör att du brås på din far. Jag, Mulan, min fars dotter. Ni är samma kött och blod, helt tydligt. Han gick också i kjol. Det här var deras Oscar-klipp. Blod är inte manligt eller kvinnligt. Det är bara rött. Men ditt är nog grönt, din slämmiga ödla. De blev inte nominerade. Härefter följer en strid full med jumpcuts och annat skoj. Här är några exempel. Han vann kriget, för han fick slut på torkan. Sen blir draken arg och dödar alla de onda.
Och Mulan kan återvända hem. Men inte förrän efter 12 år. När de hade besegrat fienden flög Mulan och draken upp i Himalaya för att smälta snön och göra slut på torkan. Och efter 12 långa år kunde Mulan vända hem igen. Varför behöver hon vänta 12 år med att sticka hem igen? Hon har en drake som kan flyga henne hem. Men nej, vänta 12 år innan du sticker hem. Efter 12 år och ytterligare 12 år borde inte pandan då vara typ 24 år äldre? Nej. Han är precis lika gammal som han var innan och precis lika lekfull. Han borde vara ett skelett vid det här laget. Så, det där var Mulan. Det känns lite som att den här filmen endast gjordes för att dumma föräldrar skulle köpa fel i affären när de skulle köpa Disneys Mulan. Och ha sina barn gråtandes i flera veckor. Jag menar, fullt med referenser till droger och extrem våld. Det är ju inte så bra att visa sina barn det här liksom. Dessutom så är det extremt dåligt dubbat och det är inte värt att få finnas. Jag måste dock berätta en sak. När min syster såg den här filmen för första gången så grät hon. Men det var inte för att filmen var sorglig, utan för att den sög! She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about that little lady. Kolla, vet du vad det står här? Hon klättrar upp på toppen och hittar... Min stavning är awesome.